Uppenbarligen tar Margareta Winberg inte så hårt på kritiken om ensidighet. För henne är det inte en fråga om att se mäns våld mot kvinnor ur olika perspektiv. Det handlar om rätt eller fel perspektiv. Så länge regeringen då har anammat könsmaktsordningen och riksdagen har så att säga konfirmerat detta och beslutat detta, då är det ju den officiella politiken, den politiska uppfattningen. Då får ju de här alternativa teorierna och deras företrädare får ju försöka då att övertyga om att de har rätt. Och när har de gjort det, då blir det ju en annan politik. Hur kommer det sig att det inte är de som har lyckats övertyga regeringen om att de har rätt? Ja, hur det kommer sig, det beror ju på att jag själv och andra har delat då den andra gruppen forskares uppfattning och analys. Kan du förstå de som tycker att du har gett ROX och deras linje hela utrymmet? Hela utrymmet, hela debattutrymmet. Alltså, lyft dem som de sanna. Det tycker jag inte. Jag menar, alldeles stund ROX analys och regeringens analys överensstämmer, så ligger det ju väldigt mycket i, eller låg det ju väldigt mycket i mitt och regeringens intresse att så att säga förstärka varandra. Men hur långt har egentligen Margareta Winberg varit beredd att driva sin uppfattning om ROX som de sanna? Det blev tydligt när ROX tog fram ett av organisationens mest kontroversiella förslag. Att universiteten ska beordras undervisa om våld mot kvinnor ur ett könsmaktsperspektiv. Varenda gång vi har haft anledning att yttra oss i pressen eller föredrag eller när vi har träffat ministrar så har vi sagt det. Och jag kommer ihåg till exempel vi träffade Sigrid Franke tror jag som är högskolekansler eller någonting. Och jag vet att hon är fullt medveten om att det inte har kommit in. Men då visade det sig att det där är ingenting som man kan beordra hur som helst ifrån Högskoleverket eller vad det heter. Utan det är någonting som varje högskola själva har mycket att säga till om. Kravet hade ansetts bryta mot den grundläggande principen att forskningen och undervisningen ska vara fri. Men ROX lyckades få med sig Margareta Winberg. Regeringen gav Högskoleverket i uppdrag att granska universiteten. Vad var det ni ville att man skulle titta på? Titta på vilken typ av utbildning i könsmaktsordningen och därmed i mäns överordning och kvinnors underordning som fanns i de olika utbildningarna. I direktivet till Högskoleverket konstateras att regeringen anser att våld mot kvinnor bygger på en obalans i maktförhållandet mellan könen. Att regeringen tar ställning för en analys inom forskningen och sen vill kontrollera att den används i utbildningarna väcker förvåning på universiteten. När det gäller forskningen så prioriterar vi ju som forskare att det ska finnas en mångfald, att det ska finnas en kritisk diskussion. Att det ska finnas flera resultat till exempel. Det för ju forskningen framåt. Och inte att man så att säga med politiska medel skulle styra forskningen. Det låter för mig barockt. När går man över gränsen för vad som är accepterat sedan århundraden i förhållandet mellan stat och fri forskning? Om man säger att det är en viss teori, till exempel en könsmaktsteori som ska gälla, då har man absolut gått över gränsen för det som är den fria forskningsdomänen. Vad säger du om den kritiken? Jag tycker inte den är relevant, men jag kan förstå den. På samma sätt som jag förstår motståndet mot att man utbildar poliser, åklagare, hälso- och sjukvårdens personal och så vidare. Därför att man måste komma ihåg att könsmaktsperspektivet är ett mycket kontroversiellt perspektiv. Därför det utmanar hela den manliga struktur på vilken vår värld är uppbyggd. Om landets högskolelärare och universitetslärare
inser detta så kommer det bli ett ramaskri. Därför att det är, alltså det är en slags östtysk modell där man då skulle undervisa enligt ett marxistiskt perspektiv. Och här byter man då ut det mot ett annat. I Högskoleverkets undersökning framgår att en del elever och lärare ifrågasatte könsmaktsteorierna som ovetenskapliga och som feministisk propaganda. Tycker du verkligen inte att det är relevant när forskare säger att regeringen ska inte lägga sig i vilket perspektiv vi forskar? Men om man vill omvandla ett samhälle, och det är ju faktiskt vad regeringen har sagt. Även om vi kanske inte var så tydliga så vi sa att vi vill ha det här samhället istället för det här. Men utdraget så betyder ju ett fullständigt jämställt samhälle ett annat samhälle. Om man vill det så måste man ju gå in på alla olika områden som har betydelse för förändringen. Och utbildning är ju ett oerhört strategiskt viktigt område. Och är det så att man inte, om man inte förstår detta och därmed arbetar på det här viset, så gör man ju motsatsen till den officiella politiken. Men bland de kollegor i regeringen Margareta Winberg var tvungen att få med sig var inte alla beredda att gå lika långt. Thomas Östros, som var utbildningsminister och den som undertecknade själva uppdraget till Högskoleverket, verkar idag se en motsättning mellan fri forskning och att regeringen talar om vilket vetenskapligt perspektiv som är sant. Regeringen får lika lite som i medicinsk vetenskap eller i statsvetenskap tala om vad resultatet av detta ska vara. Då har vi ju ingen fri forskning alls. Men regeringen har väl också kommit fram till att mäns våld mot kvinnor beror på könsmaktsskillnader? Jag skulle inte vilja ge mig in i den diskussionen och beskriva exakt vilken typ av vetenskaplig grund som ligger till grund för olika sådana perspektiv. Det jag vill säga det är att detta är ett av våra stora samhällsproblem. Ändå minns Margareta Winberg inget motstånd när hon krävde politisk styrning av innehållet i utbildningarna. Hon minns överhuvudtaget inget motstånd när hon arbetade för att ge könsmaktsperspektivet genomslag i den officiella politiken. Nej, återigen så kände jag aldrig något motstånd i regeringen. Det måste jag ärligt erkänna. Och ibland så tolkade jag det som att de inte riktigt visste vad jag gjorde. Eller också visste de det och samtyckte. Jag vet inte vilket som är sant. Men jag kände, jag blev aldrig motarbetad, det kan jag inte säga. Resultatet av Högskoleverkets utredning blev att universitetslärarnas kompetens bör ses över. Nu är frågan om hur könsmaktsperspektivet ska införas i utbildningarna tillbaka hos regeringen. Från utbildningsdepartementet är det senaste beskedet att ändringar är på väg. Ja, man kan ju säga så här, vad roligt att efter 25 år så har man förstått att det här är en kunskap som man faktiskt måste ha i sina akademiska utbildningar. Jag tycker egentligen att det är skandalöst. Jag måste säga att jag tycker det, för att vi har hållit på att tjata om detta hur länge som helst. När arbetet i Nationellt råd för kvinnofrid avslutades 2003 var det uppenbart att ROKS lyckats flytta fram sina positioner inom politiken. I rådet hade den tydligaste oppositionen mot ROKS linje utmanövrerat så effektivt att Margareta Winberg inte ens minns att det fanns ett motstånd. Ja just det, herregud. Och efter att arbetet avslutats belönades Margareta Winberg med ROKS pris Årets kvinnogärning. Och på ROKS 20-årsjubileum blir det tydligt hur nära organisationen och dåvarande jämställdhetsministern kom varandra. Så har vi fått ett brev ifrån Margareta Winberg. Och det vill jag läsa upp för er. Till alla aktiva, duktiga, modiga systrar på ROKS jubileumskonferens. Ni är blad på ett internationellt träd med rötter i en gemensam jord. Trädet växer i takt med att patriarken vattnar det med okunniga och omedvetna beslut. Men en dag är trädet högre än patriarken. Då, systrar, då kommer en annan tid.